Ett års planerande. Månader av förberedelser. Veckor av slit. Dagen vi alla har väntat på är äntligen kommen. Det har blivit dags att skörda frukten av månaders intensiv träning. Fyrskolans unga män och kvinnor står nu redo att en gång för alla avgöra kampen om Uppsalas bästa skola. Att en gång för alla avgöra slaget 2030.